Waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. Okej, okay, oh shit, jag var på att trycka på space, så jag går ut härifrån. Hur länge ska det här låta? Ja, jag sitter där och kollar på datorn. Oh shit, shit, shit. Nu är det inte klart. It's finally klart. Okej, okay, min fot har somnat. Alltså, jag måste fixa här. Alltså, det där skulle du ha sett. Jag gömde mig under bordet i mitt rum. När det blev såhär typ helt suddigt på skärmen och grejer. Och sen typ kom det såhär typ screamern. Och så det där spöket gick in typ där jag var och bara försvann. No. Alltså jag vill inte gå ut från det här rummet. Lite feg eller? Okej, jag håller på att dö här. Men... ja, vad är det värsta som kan hända? Allt. Inget kan hända. Okej, nu är det läskiga. Det ser skitläskigt ut. Fatta om vi hade spelat här på kvällen. Ja, det är mörkt i mitt rum i alla fall. Okej, det är inte så mörkt i mitt rum alls. Inte jag heller. Eller, inte jag heller. Men jag... jag vill inte gå. Det där rummet är den läskigaste ever. What is the worst thing that could happen? Could happen. Shit, jag tände lampan. Nej. Aha, han har ju kört upp anden i glaset här ju. Den här snubben. Det står jag tror det. För man såg det låg en sån lapp på hans bord. Mm. Jag såg den nu. Här är ju en lapp. Alltså jag vill inte spela mer. Men jag ser inte vad det står. Michelangelo, va? Well, I don't give a fuck. Fuck. Alltså jag har this thing my times. Hur länge har vi ens recordat nu? Typ så länge vi har livet en timme kanske. Okej, okay. That's... jag gillar att det här kommer bli astråkigt att kolla på, för jag har inte vågat nudda något än. Alltså jag sitter ju och campar under bord och skit. Okej, okay, skit i det här. Jag gärna du är jul och får ett. Du och jul. Okej. Jolo. Ingenting där, jag går in på toan. Hallå, dumhuvän! Nu kan jag... vad är det här för bullshit? Jaha, jag klickade på fel knapp. Jag satt och klickade på E och försökte gå framåt. Herregud! Vem lägger ett batteri inne på toan? Om jag får fråga. Ah, de knackar ju på dörren! Jag hörde det där! Oh my god. Jag öppnade dörren och skulle gå därifrån, så hörde jag bara och sen bara dung dung dung. Jag bara, så sprang jag in och nu kan jag inte gömma mig heller. Vad är det för bullshit? Oh my god, vad det blev där. Fan. Sötfläsk. Men jag måste här. Nej, nu börjar ens hjärta dunka också. Ja, mitt hjärta dunkar redan. Alltså på spelet. Ja, mitt med. Eller på spelet med, men jag. Eller, jag vet inte. Jag är så rädd så jag inte kan prata typ. Wow. Fan, ja, jag blir skiträdd för den där. Fan, det där händer igen. Då dödar jag tomten, eller? Nej. Nej, alltså ska det vara så svårt att hejda också? Jävla dumt. Nej. Oj, okej.
Jag tog ett batteri genom en låda. Jag är rätt scared. Vart kan man ens gömma sig? Fett scared. Jag är rätt. Kolla, han kan inte ens gömma sig. Ja, äntligen. Vet du hur hårt jag spammar för att få gömma mig där, eller? Det står till och med uttag här också. Vadå? I Roberts rum. Vadå, vad står det? Uttag. Hmm. Alltså, vid uttagen. Jag la mig under hans bord. Oh my god, vad är det blev? Och sen stod det uttag över det. Herregud. Ey, gå. Du vet typ i korridoren. Mm. Då finns det en så här typ vattengrej. Ja. Klicka på den. Men jag vet, det är bara blubb. Det är blubb, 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 blubb. Och så kommer det massa bubblor. Jag har testat det där förut. Herregud. Why am I doing this? Oh, hello. Jag har bytt batteri i min klocka. What the fuck? Vem sa du hello till? Det spöket. Du tar det så här jätteoseriöst och bara, hello. Jag typ sitter och kämpar och halvt börjar gråta här. Vänta, nu förstår jag. Du vet när det blir så suddigt på skärm, eller har det ens hänt för dig någon gång? Nej. Så fort jag har minsta lilla ljud så springer jag in och lägger mig under ett bord. Nej, i alla fall när det blir så suddigt, det är då hon finns. För när jag var inne, när jag så sprang runt, då såg jag henne och sen så här försvann det och då försvann hon. Men jag vet, men det är när man ser henne så blir det så. Jag hatar det där. Men det har inte kommit upp light is your friend eller något, vad du pratar om. Oh shit, vad rädd jag blev där. Vet du hur hårt jag kommer dö? Alltså den där... Vad är det där för något? Alltså jag hatar Roberts rum. Det är han som har fört hit monstren, idiothuvud. Åh, oh, det hängde en jacka bakom dörren. Jag trodde det var monster. Nej. Vad var det där för ljud? Oh shit. Well, jag... Åh, shit, spring! Borde det inte stå olika spring, på olika... Okej, det stod olika. Spring! In på rummet! Stäng! Göm dig! Hide! Well, hallå, jag har ju typ något på handen. Det är typ smule på min hand eller något. Nej, men alltså det ser ju, alltså på spelet, det ser ut som var typ vita smulor på hans hand. Jag trodde att det var fläckar på skärmen, men när jag rör på handen så kommer fläckarna tillbaks. Men det är bara när det är i mörkret fläckarna är där. Oh my god. Alltså. Oh my god. Ska vi göra en sån här serie om det här? En serie om det här? Ja. Du kommer väl inte komma långt då? Nej. Jag har ju inte kommit någonstans än. Jag vill köra något annat. Alltså något mindre läskigt i alla fall. Något annat skräckspel typ. Nej, det är det för duger. Något annat skräckspel typ Super Mario. Nej. Super Mario? Ja, det är jätteläskigt. Okej, ska man köra YOLO och springa in i kitchen eller? Det låter bra. Okej, jag hittar en bok här inne.
Det var en massa böcker. Fast det är i mitt eget rum i för sig. Är det där majs? Nej, det var det inte. Precis när jag skulle gå ut ifrån så slocknade grejen. Oh my god. Android figurine. Heter det inte figure annars? Inte figurine. Du, det var det värsta som kan hända. Ingenting. Allting. Hello little screamer. Hello little screamer. Ja, men det är så här screamer på den här datorn här. Är det? Ja, det spökar typ sätter på en screamer på datorn. Allvarligt? Ja. Fett sjukt. Det står ju resultat och tävling och allting på den här skylten. Ja, det är svenskar som har gjort det här. Ja, jag tror det stod Malin. Jag bara, är hon ett spöke? Men det stod Main. Quiz, visste du? Alltså, vad konstigt att de skriver svenska grejer på. Varför inte skriva engelskt så alla fattar? För det är ett svenskt spel. Okej, okay, när det stänger. Det är ju ändå inte eftersom Soda Poppen körde det. Oh my god, jag fick... Shit. Då är det inte så svenskt i alla fall. Nej. Jag skriver igen. Jag är inne på toan. Stäng då för helvete. In på toan. In, stäng. Bra. Jag sitter inne på toan. Oh, shit. Vad var det där? Oh my god. Oh my god. Jag hörde något. Jag vet inte om det är du, för jag hörde dig jättemycket. Men hade jag inte hört dig så hade jag typ seriöst typ spitt av scarighet här. Ljuset släcktes. Oh nej. Det var bara dörrens skugga. Shit. Åh, fy fan! En stol flög iväg! Händer det här nu? Ja! Där såg ju du att det hände dig för typ aslänge sedan. Du vill börja! Ja! Det var typ det första som hände dig. Men det är för att du är inte lika feg som jag i alla fall. Ja. Let's hide igen. Jag måste ta till mig mod igen så kan jag springa. Kom spöket fram då efter att stolen hade flygit direkt? Nej. Nej. Det kommer inte förrän typ långt efter det. Mm. Och shit, vad händer? Vad händer? Jag vill inte att det ska hända. Nej. Vad händer? Nej, jag tror jag dog. Gjorde du? Hittar du henne? Ja, flera gånger, 1000 gånger. Hittar hon dig? Ja. Eller, ja. Jag satt inne på toan, så kom hon in och bara, hello! Och sen dödade hon mig. Hello! Var det läskigt, eller? Dude. Någon kom. Ska du köra om nu, eller? Om det går. Load game. No, nej. Jag tror man kunde savea. Du måste typ savea på datan, eller? Alltså på din datan. Just på det, det är det man skulle göra. Mm. Men det tänker inte jag göra. Jag vågar inte köra om. Ja, men det här var allt för mig. Så ses vi nästa video. Om ni vill ha mer sånt här så kommer jag säkert inte göra det. Men skriv i kommentarerna om ni vill. Om mer. Så ses vi nästa video. Och hejdå. Så jag slutar. Quit game faktiskt. Alltså jag springer in i köket. Wow! Alla luckor öppnades. Spring inte in i köket du. Eller just det, du har till och med slutat. Spel och allting. Jag har till och med varit inne i köket och alla luckor öppnats. Jag blir rädd. Ej, nu, jag tror att nu finns det en ballong där i det rummet som det är glasväggar. Ah, är det? Där är det en ballong. Det är fett kul när man trycker på den. Ja, jag går inte dit. Alltså, man måste typ därför att fortsätta. Ja, men du vet att jag tänker sluta recorda nu. Nej, men gör det. Du måste men det. Men vad händer då? Du håller i ballongen. Ja, men... Ja, men då kan du gå till det där rummet där det står såhär trollface och sen bara problem. Ja, men det är ju läskigt. Är det läskigt? Nej.
Inte alls. Men jag måste lugna ner mig. Hjärtat dunkar nu. Eller det borde göra det, annars är det något som inte stämmer. Inte stämmer? Som inte stämmer. Åh, åskan. Åh. Tyvärr så har jag ingen facecam. Jag hade tänkt ha den, men min cam funkar inte, så jag typ så noob, så jag inte. Ja. Exakt. Skitiga luckor. Hur går man ens in i det där rummet? Är det där en öppen lucka eller? Nej, ja, där är en dörr. If something is gonna happen, I will die. Ballong! Oh my god! Oh! Det var en jump scare! Oh, fy fan! Oh, jag hatar den där ballongen! Oh my god. I det här spelet verkar vara ganska långt, för jag kollade ju på trailern och då är det typ ett annat rum. Du, det här spelet verkar vara ganska läskigt. Jag tänker inte. Jag vill inte ens klara det här. Just det, skulle jag klättra in under bordet. Ingen jump scares här i alla fall. Oh, du sa att det var kul. Jag trodde att det typ skulle komma upp, jag vet inte. Typ så här, yay, glad musik och så bara. Wah! Men ni går till det där rummet nu. Vilken? Det är typ det rummet som är närmast dörren. Nej, näst närmast dörren. Min dörr. Nej, närmast ute dörren. Mhm. Det är typ en glasdörr som leder utåt. Vad finns det där inne? Inte det första, utan det näst närmaste. Mm. Inte det som är typ så här. Mm, vad finns det där? Jag lovar, hon är säkert där inne också. Du vill bara döda mig. Nej, nu är det faktiskt inte det. 100%. Ja. Den här gången är det faktiskt inte det. Kan hon komma fram nu efter att ballongen har kommit? Ja, jag tror det. Oh shit. Let's run the shit out of this place. Går in dit. Jag är på väg. Det är liksom ett jobbrum. Det är närmaste jobbrummet som är vid dörren. Ja, du vet att jag dör. Hoppas att jag också dör snart så jag får sluta spela. Jag hoppas jag dör snart. Okej, vart skulle jag? Under? Under bordet. Okej. Nu börjar hjärtat dunka igen. Jag har inte dunkat på dig. Ja, men... vad skulle det vara under bordet? Är det under bordet? Eller det beror på vilket bord? Det är ett bord. Jaha, ett långt, ja. Ett långt? Det är två långa dumhuvud. Eller jag sa inget. Alltså, bredvid är typ förrådet. Är du i det rummet? Vilket förråd? Det som är vid dörren, ute dörren. Eller dörren som leder ut, en glasdörr som leder ut. Oh shit, spöket är här! Spöke in the house! Spök in the house. Jag tar med headsetet. Kan inte ta det headsetet? Ja, men tänk ifall det låter. Det är ju värsta så här sjukt. Allt blinkar ju, snart kommer jag dö. Jag ser ju inte. Är det första gången det händer nu? Ja. Då kommer du inte dö, då kommer det inte hända något om det första gången. Jag såg kärringen, det där var bara äckligt.
Hoppas att jag dör. Vad händer när man dör? Det blir väl ingen jumpscares när man dör? Jo. Är det? Well, det lampa blinkade. Nej, men det, hur skulle man ha jumpscare när man dör? För att det låter läskigt. Men seriöst, vad hände när du dog? Jag vill veta innan jag dör. Det blev helt svart. Inget innan. Kom inte hon typ fram och bara... Jo, för att dö så måste ju hon dö den. Men... Okej. Okay. Let's die the shit out of this place. Men ska du inte se det trollface först? Men vart är det? Men det är om du går till... Du vet vi där i rummet där ballongen va? Ja. Där är ju liksom en gång som leder ut. Ja. En glasdörr. Jaha, där borta. Men vart är du? Men jag trodde du menar den här exitdörren vid Roberts hus. Och ja. Eller... Men hallå, det var, monstret stod ju vid det stället. Ska jag springa rätt emot den och köra YOLO eller? Mm, det är väl inte det längre. Nej, bäst för dig att det inte är kvar. Nu kommer ni stå i ett rum här bredvid mig. Fy helvete. Ingen mer jumpscares, tack. Jag hatar det här spelet. Här inne. Men här inne, ja just det, här var jag inne förut. Check this out. We'll be right back.